Den här filmen ska handla om cosinus. Förra filmen handlade om sinus. Och sinus, varför vi hade det och hur vi definierade det berodde och kommer från likformighet och det som gäller vid likformighet för rätvinkliga trianglar. Och är man sugen på att titta på det igen och liksom få en uppfattning om var de här grejerna kommer ifrån, då tycker jag man ska kolla på föregående film om man inte har gjort det. För att här tänker jag inte ta upp de grejerna igen. Utan här ska vi titta på cosinus. Och det jag tänker göra är att vi tar cosinus för någon vinkel. Vi tar inte den rätvinkliga utan vi tar cosinus för 53 eller 37 grader. Vad ska vi ta? Let's take 37. Vi tar cosinus för 37 grader så ska vi komma fram till vad det är. Men under det här så är jag motsvarande. Men vi kallar det för vinkel vilken som helst. Så här blir det generella fallet. Cosinus för vinkeln alfa. Av någon anledning så brukar man använda grekiska bokstäver för vinklar. Okej. Cosinus för en vinkel är definierad som närliggande katet. Medan jag skriver här får ni fundera på vilken var det nu som var närliggande och sådär. Vad var katet och vad var hypotenusa? Men om vi tar närliggande katet genom hypotenusan så får jag definitionen för cosinus för en vinkel. Om vi kollar här på 37 grader då. Om vi tittar på den största triangeln här till höger för att den syns bäst. 37 grader har vi nere i högra hörnet på den. Och närliggande katet, det är den katet som är med och bildar den här vinkeln. Den katet som ligger närmast 37 grader. Och vad var katet? Ja, det här var en katet och det här var en katet. Och kateten är alltid de som bildar 90 grader. Men den här kateten, det är nästan logiskt att kalla den för närliggande. Det är i alla fall den som ligger närmast 37 grader. Och den som inte är närliggande är motstående. Och den andra sidan som inte alls är med och bildar rätt vinkel, den kallade vi för hypotenusen. Så, 37 grader då. Då ska vi ta närliggande katet, som var 16, om vi tittar på den stora triangeln. Dela med hypotenusan som är 20. Men vi får faktiskt exakt samma grej om vi tittar på den mellersta triangeln istället. Närliggande katet i 37 grader. Det är 8. Och dela med hypotenusan som är 10. Vi ser, det är bara så att vi har förkortat 16/20 delar med 2. Och förkortar vi 8 tiondelar med 2, då kommer jag faktiskt få cosinus för 37 grader igen. Och det är som att jag skulle ha tittat på min mest vänstra triangel. Den lilla triangeln här. Närliggande katet i det här fallet 4. Och hypotenusan är 5. Så det var cosinus det. Och sen tycker jag att vi tar och gör cosinus för den andra vinkeln också som inte är rätt. Cosinus för 90 grader, 53 grader, ursäkta. Och då kan vi alltså titta på vilken triangel vi vill, bara den är rätvinklig och har en vinkel som är 53 grader. Jag tittar på den stora. Och här är närliggande katet till 53 grader. Det är den som heter motstående sist. Men den är 12. Och delar jag på hypotenusan så får jag 20. Och det här kan vi förkorta direkt. Jag kan förkorta det här med 4. Och då får jag 3 femtedelar. Så vi ser att cosinus för olika vinklar ger olika kvoter.